Hon heter Sissela Nattli. Välkommen, Sissela. Så, varsågod. Slå dig ner här. Ja, har du sett, såg du resultatet där? Det var ju en hade det varit val så kan jag säga en jordskredsseger för dem som tvekar på att skärmanvändning är så nyttigt. Vad är din spontana kommentar till detta? Ja, jag noterade det att det var lite slagsida där. Och det är ju en konsekvens både tror jag av samhällsdebatten, men ganska många gissar jag har observerat vissa beteenden bland barn och unga i sin närhet som man kopplar ihop med det här. Så vi ska titta lite på hur forskningen ser. Vad roligt, vad intressant. Det här är ju väldigt spännande frågor. Och för att när man håller på med en skärm, då triggar det vårt belöningssystem, men utan att det ger någon social interaktion eller något möte. Det är en konst, är det som är den nya situationen så att säga? Eller? Ja, den nya situationen är att så många av de här digitala tjänsterna som vi lägger mycket tid på är designade på ett sätt som ska just gå ganska djupt i hjärnan till områden som har evolutionärt sett en väldigt lång historia. Kan du ta några exempel? Ja, men både amygdala som vi pratade om alldeles nyss, men också belöningsområden i hjärnan. Mm. Det här liksom, nyfikenhet, sökande efter belöningar och rädslor. Det är ju strukturer som vi delar med reptildjur. Och här har vi ju spår från 150 miljoner år tillbaka. Så kan man liksom trigga den här sökande efter belöningar genom att få en like eller information eller scrolla en gång till i flödet och kanske kommer det något spännande i nästa svep. Jag har inte så stor, jättestor erfarenhet, men jag kommer ihåg att jag spelade sån här Tetris på 90-talet. Ja. Och då var det en röst liksom som sa, good, great. Så kom det in med lite amerikansk. Och så här. Om jag gjorde någonting som var riktigt sådär, så sa impressive. Ja. Och jag kommer ihåg att jag kände det vibrera i hela mitt belöningssystem. Ja. Det är en amerikan som tycker att jag är imponerande. Så att säga. Vi är väldigt lättlurade initialt. Sen så kom vi till vändning på det där. Va? Ja, men precis. Och sen behöver man inte ens notiserna. För i början är det ju notiserna som gör att typ upp. Ja, nu händer det något här, pling, pling igen. Liksom. Men till slut så behöver vi inga notiser för vi har skapat ett beteende. Mm. Och det är då vi kommer in i områden där vi kanske inte längre styr över vår egen tid ens längre. Just det. Och det kan man väl uppleva. Men kan man börja sortera i de här sakerna? Alltså skärm med en sak liksom, med vad vi, och det här med alltså, väldigt många som, om vi tar väldigt många unga människor som har använder sin mobiltelefon väldigt, väldigt frekvent. Liksom. Där handlar det ju om att det är ett informationsflöde som kommer. Vad heter det? Issa har köpt en bakelse. Liksom, eller någonting. Va? Det har hänt någonting i kompiskretsen. Eller någon är sur på någon. Eller sånt där. Det här är ju ett sätt... Alltså, är det informationsflödet i sig som är... Vad kan man börja sortera i det här? För alltså, det blir ju just att skärmen får ju ta ganska mycket stryk som får liksom den här rollen. Och allmän stryk, det är inte skärmen i sig. Det är inte, det är inte strålning och det är inte liksom den fyrkantiga lådan. Nej. Det är våra beteenden som kommer med den. Och då är det bland annat information som är väldigt belönande, men också rädslan att hamna utanför. Vi har ju en otroligt stark drivkraft att känna att vi hör ihop och att vi vet vad som händer och att vi inte vill bli ifrågasatta socialt så att vi hamnar utanför. Så då blir det en väldigt viktig drivkraft, inte minst under tonåren när den här sociala hjärnan verkligen börjar ta form. Att identifiera, vem är jag? Vem är jag i förhållande till andra? Är hon som jag? Ja, vi har liknande kompisar. Eller hon har likadan klädstil som jag. Vi börjar liksom spegla oss i varandra på ett sätt som gör att de här plattformarna, om vi pratar om just sociala medier, är väldigt... De drar in oss på ett sätt som är väldigt engagerande. Så det kan göra att det känns belönande. Och det behöver inte vara negativt. Det som blir problematiskt, det är dels så behöver man titta på vilken ålder vi pratar om. Om vi ska titta på de allra yngsta barnen först kanske. Mm. Och där gick vi nyligen ut 10 barnforskare och ville lyfta den här frågan kring de yngsta barnen och medieanvändning specifikt. För andra länder och bland annat Världshälsoorganisationen har gått ut med tydlig kommunikation att just de första åren ska man försöka undvika skärm så mycket som möjligt. Och varför
Är det så då? Och då kan vi faktiskt titta lite på hur det ser ut när det kommer till barnhjärnan. Och de första åren så utvecklas hjärnan väldigt dramatiskt. När vi föds så är inte våra nervceller ihopkopplade med varandra. Så vi har 100 miljarder nervceller som ska kopplas ihop med varandra beroende på den miljö som vi vistas i, den stimulans vi får, den uppmärksamhet vi får och börja trampa upp de här stigarna som Mats pratade om. Och det som sker i början, de första 2 åren, det kallar man för känsliga perioder utifrån att vi måste ha en viss sorts stimulans tillräckligt mycket för att den här förmågan ska utvecklas normalt. Och det gäller framförallt då våra synintryck och våra sinnen som grundläggs först. Och här behöver man inte oroa sig om man inte har fött ett barn i en grotta och aldrig tänker ta ut den utanför grottan. Det kommer ske automatiskt så fort vi får solljus till exempel. Så sätter det igång en massa processer i ögat och börjar koppla ihop synbarken och så vidare. Men sen så kommer det här med språkutveckling ganska snabbt in på. Och sen så kommer våra tankemässiga förmågor efter det. Och språket är en sån förmåga som behöver stimulans. Vi lyckas alla lära oss vårt modersmål under de här åren. Och hur snabbt det går beror på hur mycket stimulans, hur mycket turtagningar vi får, hur många nära relationer vi har som kan hjälpa oss att utveckla det här. Och det som man börjar se nu, risken då, det är ju om vi börjar lägga... Ja, ett exempel på att man ser de här känsliga perioderna skulle jag nämna, det är ju den fantastiska innovationen att när vi ser att vi har en till exempel hörselskada på hörselnerven så screenar man, testar barn väldigt tidigt just för att man vill kunna hjälpa barn att ändå få de här hörselintrycken genom att göra ett sånt cochlea-implantat som kopplar förbi hörselnerven som är skadad och kopplar direkt på hörområden i hjärnan så att man ändå kan stimulera hjärnan och utveckla ett normalt språk med hjälp av den här tekniken. Och man vill göra det här så tidigt som möjligt för att ju senare man upptäcker de här problemen desto svårare är det att sen lära sig att uppfatta de här finliret i språkupplevelser och fonetisk förmåga och så vidare. Och det som man ser nu är ju att vi har en allt större och yngre användning av digitala medier även för de allra yngsta. Så att Världshälsoorganisationen och andra länder går ut är ju för att vi också ser det här har ju en icke-fråga förut. Man har inte behövt prata om sätt inte ditt spädbarn framför en tjock-tv för att det var inte praktiskt och man hade inte med sig tjock-tvn i barnvagnen. Men nu är det allt mer så att man sätter även de yngsta barnen med en liten skärm för att det är så effektivt. Ja, skärmen blir en barnvakt som bra bära med sig och inte behöver ha betalt. Det kan bli det i alla fall. Ja, men man har sett exempel på det. Men jag vet lite, eller jag har hört lite grann om det här att till exempel så är det ju så att riktigt små barn upp till 1,5 års ålder eller någonting är oerhört bra på att få information ur ansikten eftersom ansikten är någonting som normalt har tillgång till. Eftersom små barn är väldigt söta så har vuxna människor en tendens att luta sig in över... Barnen kan inte röra sig mycket själva. De ligger på ryggen i någon barnvagn eller någon babysitter. Då lutar man sig fram och säger... Och då kollar de in det här och är så får så mycket information i det här så att jag vet att små typ 1-1,5-åringar de kan skilja på lemurer individuellt. De är så skickliga på att se skillnader i ansikten. Ja. Så att om du visar dem en grupp så visar du bild på samma lemur. Ni skulle inte ha en chans att se någon skillnad. Det är lemur. Det är samma. Jag har ingen aning. Det är en lemur. Alltihopa. Men de direkt ser dem när de byter lemur. Och så vidare. Så att man är så specialiserad på de här sakerna. Och språkutvecklingen är ju av ett liknande karaktär. Och den är väldigt aktiv. Folk tror att man lär sig ett språk. Som språkforskare skulle jag snarare säga att man uppfinner språket en gång till med lite vägledning från hur andra använder och så slipar man av det. Men man hittar ju på egna former, doms bil och springde istället för sprang och såna saker. Så att man är väldigt, väldigt kreativ. Och att då tänka sig som en del, tror jag vet, konkreta fall. Man sätter ungen framför en skärm, barnprogram på kinesiska. Då lär de sig kinesiska också. Det blir alldeles utmärkt kunna sen i en framtid med blomstrande ekonomi från Österlandet och så vidare. Ja. Alltså, vi är väldigt rationella i det här och förstår inte riktigt hur barnets utveckling funkar. Va?
Nej, men precis. Och det är där jag menar att det här har varit intuitivt, som du säger. Man lutar sig fram, man är där och speglar sig. Men det är det som är nyckeln till hela lärandet. Och det visar man om och om igen i medieforskning, att när vi sätter till och med liksom pedagogiska program för en 1,5-åring eller 1-åring, de kan inte uppfatta det som vi vill att de ska uppfatta. Det är rörelser och det känns belönande och man sitter kvar. Men de där pedagogiska poängerna som man tror att man ger barnet, de är inte där förrän ganska långt senare. Så all tid i den här åldern, upp till 2 ungefär, är att betrakta som dödtid. Som själ, viktig tid i en period när hjärnan är vidöppen. Just det. För just socioemotionell anknytning, nyfikenhet att utforska sin miljö, att röra på sig. Vi blir mer stillasittande även i spädbarnsåldern när vi stationeras framför en skärm. Och inte minst då språkutvecklingen. För det är det som man ser. Vi har de här favoritformaten för hjärnan fram tills det är ungefär 2-3 år. Då är det människan. Vi behöver mänsklig interaktion. Och allt eftersom så börjar vi kunna ta upp information även från 2D-formatet, vilket är böcker också. Så det, man behöver inte skilja på böcker och skärm. Det är det här 2D-formatet som barn inte greppar. De kan inte översätta det som de upplever där till sin tredimensionella verklighet som de behöver utforska med alla sina sinnen och med hjälp av vuxna som är observanta och är i närheten. Så det man ser nu, det finns enskilda studier också som visar på effekter på annat, men det som är tydligast hittills är att mycket och tidig skärmtid leder till försenad språkutveckling. Och därför tycker vi forskare, de här 10 som gick ihop och skrev i DN Debatt i början på sommaren, att vi behöver samtala om det här och vi behöver liksom igen då mota Olle i grind, för att vi ser en utveckling där allt fler har tänkt att det är fritt fram. Det står ingenting på någon myndighetssida, så att no news is good news. Och det visade sig för att ingen har tagit i frågan. Så det här är en viktig bit att kommunicera och återigen betona att vi behöver vi människor behöver varandra. Mm. Och jag tänkte på det när du pratade om att vi speglar oss i varandra. Det är ju ett som ju renderade Nobelpris också, där upptäckten av spegelneuronerna. Hur mycket vi speglar oss i varandra, hur mycket information vi får i varandra. Och vi har en tendens att tro att information är någon slags envägs process så att säga, men just att vi som människor får enormt mycket kunskap genom att vi faktiskt lever oss in. Ni vet, jag brukar ta det här exemplet med, ska jag berätta om en nageltrångsoperation, och så vi så här, alla börjar vrida på sig. Nej, berätta inte. Jo, man tar en tång och klipper upp nageln rakt av under så här, och folk vill inte höra om det. Varför vill man inte höra om det? Har väl ingenting med det att göra. Det är våra spegelneuroner som gör att vi känner, det är som en flygsimulator. Vi känner ungefär hur ont det skulle göra, även om det inte har med oss att göra. Exakt. Så att det här med liksom att få informationen från andra människor som funkar ungefär som vi gör. Alltså att vi behöver varandra i vår utveckling. Exakt, och det där kan vi ju nyttja. Om jag får hoppa över till de äldre ungdomarna i det här också. Ja, gärna det. För precis den idén som du nämner här, det handlar ju om vår empati egentligen. Mm. Och den vill vi ju använda oss av för att också hjälpa medmänskliga beteenden och utveckling av liksom prosociala beteenden, att vi hjälper varandra. Och det kan vi göra genom att föreställa oss. Och när det kommer till psykisk ohälsa så tror jag att de flesta har hört att trenden går i fel riktning. Fler unga kämpar med jobbiga tankar och känslor som de behöver hjälp med och som de också söker vård för. Och parallellt ser vi ju då den här utvecklingen att man använder sig av digitala medier mer omfattande och tidigare. Det här är alltså mätningar från Statens medieråd där den lägsta linjen är den äldsta, och sen så har man gjort vartannat år, och så den översta linjen visar andelen som ägnar mer än 3 timmar per dag, som alltså är majoriteten från 13 års ålder. Och för varje mätning så har också missnöjet bland unga själva ökat. Mm. Så hos ungdomar på gymnasiet så anser 3 av 4 att deras digitala medieanvändande varje vecka går ut över saker som de också hade behövt göra. Hälsobeteenden. Så slutsatsen från forskningen
är att det finns en koppling mellan användande av digitala medier och psykisk ohälsa. Och den kopplingen gäller både tiden som man ägnar för att den går ut över skyddande faktorer. Sådana saker som vi behöver för att orka tolka våra tankar och känslor lite mer neutralt eller till och med positivt. Och den andra kopplingen gäller ju också förstås innehållet som vi ägnar oss åt. Så självklart så finns det då också direkta effekter. Att tittar vi på orealistiska skönhetsideal som gör att vi jämför oss, ja, då kommer det förmodligen ha negativa konsekvenser för vår tankevärld och känslovärld. Medan som vi får spegla oss i likasinnade som vi inte ser i vår verklighet någon annanstans, så kan det ju skapa en känsla av gemenskap. Så det här är inte helt enkelt och inte ensidigt. Så därför måste vi också närma oss frågorna nyanserat. Men det vi ser är just de här hälsofrämjande beteendena börjar stryka på foten. För vi vet ganska väl från forskning vilka, ja men 7 kan man sammanfatta i den mentala tallriksmodellen. Aktiviteter som vi behöver ha balans i för att må så bra som möjligt. Och där ser vi alltså i undersökningar som vi gör med ett projekt som jag driver som heter Det syns inte med den ideella föreningen Arts and Hearts. Där ser vi av 2000 ungdomar så svarar 75% att de sover mindre än rekommendationerna. Och det här ser vi över tid att på 80-talet så gick de flesta och la sig innan 23.00 på vardagar. Och det gör de inte längre. Och den här utvecklingen är mycket bekymmersam för sömn är en av de mest skyddande faktorer som vi har för psykisk ohälsa. Och samma sak med multitaskande. 80% svarar när vi frågar hur de gör läxorna att de gör det samtidigt som de lyssnar på en podd eller chattar med någon kompis och så vidare. Och för att kort nämna det projektet som vi driver nu i Linköpings kommun i ett samarbete med Karolinska institutet, så tittar vi nu på sömnvanor bland annat och var mobilen ligger. Det här är 8 olika kommunala skolor. Det är ett arvsfondsprojekt som heter Det syns inte. Och då svarar alltså 29% av tjejerna att de sover mindre än 6 timmar per natt. Och hälften så vanligt bland killarna. Och många sover alltså med mobilen i sängen. Så här har vi ett stort arbete att göra vi vuxna för att hjälpa till att skjuta tillbaka en del av de här beteendena till mer hälsosamma beteenden. Men vad kan man göra rent konkret då? För att det här handlar ju ändå om, det är som med all annan form av missbruk, att du måste ge vettiga alternativ till det här. Liksom. Vad gör man? Ja, och där från början hade vi en musikal som vi turnerade runt med för att fortbilda om det här. Men det satte pandemin stopp för. Men det är vi på ett sätt tacksamma för nu för att vi har kunnat göra filmmaterial istället. Så nu har vi rullat ut ett skolprogram. För vi behöver nå både ungdomar och närstående vuxna för att ge konkreta strategier kring hur man kan göra. Eftersom så många själva upplever att det här är svårt och det är ett problem. Så vi använder oss av den här empatin och den här föreställningsförmågan genom att visa dramatiserade filmer. Så vi har spelat in filmer med ungdomar som står inför vanliga situationer. Vi blandar det med klassrumsdiskussioner och reflektion och vetenskapliga tips och förklaringar om vad som händer i hjärnan och vad man själv kan göra. Och så försöker vi nå både eleven genom elevhälsan och på mentorstiden och viktiga vuxna som får ta del av de här budskapen med riktade filmer som bara är 5 minuter var för man. Och som man kan se i mobilen när ligger man i sängen. Ja, absolut. Och det som händer är den här typen av citat. Man har egentligen hört det här förut, men när man ser det ur en annans ögon och karaktärerna fattar man ju, och då blir det lättare att tänka att det här gäller mig också. Så vi behöver använda oss av den här föreställningsförmågan och empatin för att nå fram. Så jag vill bara skicka med några tips om vi hinner för vad man kan göra. Absolut. Det handlar ju om att inventera läget, att se vilka skyddande faktorer vi vill förbättra oss inom. Och även
sätta överenskommelser hemma. För hur och när ska vi använda våra digitala medier? Vad ska vi ladda med mobilen på natten och så vidare? Och planera för att lyckas. Och här kan man ta hjälp av tekniken för att sätta in begränsningar och så vidare. Och prata om det innehållet som vi tar del av. Både hur det får oss att känna och må. Och vad man kanske hellre vill följa för konton och så vidare. Och träna på vad man skulle göra om någonting negativt händer. Visa att även om man inte fattar allting som händer digitalt. Visa att ni är nyfikna och öppna. Och kommer vara den där trygga vuxna som kan hjälpa dem vidare om det är någonting som händer. Vi har massa kostnadsfria resurser där man kan göra en självskattning och ladda ner den här appen för att se hur ligger jag till i min mentala tallriksmodell och kan jag få någon balans där. Så den heter Det syns inte. Så den får ni gärna kika in på. Det var lite kort. Men det finns mer. Nej, men jättebra. Jag tror att jag är nog inte den enda som bekymrar mig över de här sakerna. Mina barn och lätt hamnar i icke-konstruktiva diskussioner. Så att säga. Mm. Det gäller ju att hitta alternativ till det som... jätteintressant att höra. Tack snälla. Sissela Nattli. Tack så mycket. Tusen tack.